känner en båt. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna dig så hårt. Hon röjer upp i våra kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en båt som alltid vaktar alla som är här och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns inget takeover som lyckas, för ingen kan slå våran båt. Bravo, va? Åh, tack! Jätteroligt, va?